God morgon, god morgon. Din, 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 din. Nej, jag kan faktiskt inte säga riktigt god morgon. Klockan är bara med 11 nu. Det är fredag idag. Och jag är ledig från från mina jobb. Så, och jag sov i Kungsback igår för att jag slutade sent på MM. Eller sent. Slutade 6:15 på MM. Därefter så hade jag en klient på gymmet som jag gick igenom massa övningar med. Så jag var inte hemma förrän vid 9. Så då sov jag i Kungsbacka. Tills idag. Och idag har vi tagit det lugnt på morgonen. Tagit en promenad. Och haft det bara väldigt, väldigt härligt. Så nu är vi på väg tillbaka igen. Hem igen till Mölndal. Men först ska vi stanna på ICA Maxi och hämta paket. Jag är så jävla taggad. Jag hoppas verkligen det är mina gymsaker jag beställt från Christian Guzman, från när han släppte sina nya tights och så. Och plus att jag har handlat andra kläder också från Better Bodies. Så vi måste ju typ göra en kläd, en vad heter det? Träningskläds haul, eller hur man nu vill säga det. Så nu åker vi och hämtar mina träningskläder. Så åker vi hem och vi ska laga matlådor. Och vi ska skriva klart alla tränings- och kostprogram till alla. Så vi kan skicka ut det idag. Så att alla blir glada. Okej, nu åker jag och hämtar träningskläderna så ses vi snart. Idag. Nu ska det lagas mat. Så kyckling och potatis. Nu har jag gjort klart mina matlådor. Som vanligt så är det bara kyckling i massa kryddor, potatis och grönsaker i lådorna. Inte mycket svårare än så. Så att vi går vidare. Nu har jag gjort klart massa scheman. Alltså det ska bli så roligt att jag snart ska skicka ut dem. Och se vad folk får för resultat. Och hur det går för dem. Men nu tänkte jag visa er kläderna. Så först och främst har beställt från Christian Guzman från Athlete. Alltså jag tycker om han så mycket på hans YouTube-kanal. Så det här är att supporta. Supporta Christian. Sedan så har jag även beställt lite kläder från Better Bodies. Så det här. Så jag tänkte helt enkelt att jag börjar ta på mig så får vi se hur allting ser ut. Och jag ber till gudarna nu att allting passar, för att det är det värsta med att handla på nätet. Att man får hem massa saker och inget passar. Så nu ska vi se.
Okej, jag måste bara visa hur Christians paket ser ut när man öppnar det. Jag tycker det ser så snygga förpackningar. En liten nyckelring. Och hur man förpackar allting. Så snygga påsar. Så här har vi de tre plaggen jag beställde från Athlete. Om man ska veta att det här gick på plus 1,5. Så att jag hoppas att det verkligen sitter bra nu. Kom ihop med byxor och två par tights. Okej, okay, nu kommer jag visa alla plaggen från Christian. Och jag tar på mig tightsen nu. Och de var tajtare att ta på mig dem. Jag tog S i storlek. Hade de kunnat haft en medium. Men alltså de sitter helt okej. Okay, och jag vet att tights töjer sig lite. Så att det blir nog kanonbra. Så här ser de ut. Så jag beställde de här på sedan också. Jag älskar när de går högt över midjan. Så de täcker naveln. Råt. Detaljerna i dem. Jättefina. Sådär. Jag säger bara så här. Dessa mjukisbyxor var mycket mindre i storlek S i svart än vad de var när jag har dem i lila. Bara så att man vet det. Men jag tyckte fortfarande de här satt jättebra. Och här har vi sakerna från Better Bodies. Som jag beställt. Så ett helt linne. En crop top kan man säga. En sportbå, långbyxor och en kofta. Så nu tar vi och testar det. Tightsen känner jag nog igen sedan innan. Så de har jag redan. Men jag tycker de är så jävla snygga. Så jag vill ha till par för mina bögers under. Dock så tog jag XS nu i tightsen. Vilket var lite optimistiskt kanske. Så jag får nog byta dem till en small. Men toppen är en small och den tycker jag sitter bra. Så tightsen. Lite tajta. Lite väl tajta. Men sport-BH är jag nöjd med. Linnet var i jätteskönt material. Dock så fattar jag inte varför man måste göra alla linnen så här himla långa. Men det var jätteskönt material va? Och linnet. Linnet är i storlek XS. Sen har vi en kofta. Den här koftan är så jädra skön. Så det är typ 99% varför jag beställer den. Perfekt att ha ute nu. I kalla promenader och i fjällen och allt sånt. Och sista sak så har vi den här sporttoppen, BH:n. Varianten. Jätteskön, verkligen. Jätteskön. Så att jag är nöjd med alla mina köp. Vilket känns jättebra. Enda är de här byxorna som är för små. Som måste bytas. Men annars blev det kanonbra. Så skön när man vet det passar. Okej. Och nu har det kommit helt slut. Det är söndag. Jag har jobbat både lördag och söndag på salongen. Och imorgon är jag tillbaka till MM. Och det är dags att avsluta denna vloggen.
Jag har faktiskt lite planer på vad jag ska göra för kommande vloggar. Lite typ mycket tips om bikini fitnessresan, tips på gymmet, tips för att hur du ska tänka när du lägger upp dina kostscheman, ditt träningsschema. Ganska mycket tips som kommer komma. Så jag hoppas att vi får ihop det. Och nästa veckas vlogg kanske blir från tävlingarna, från fitnesstävlingarna, för det är SM nästa helg som jag ska upp på fredag, lördag, söndag, vara på SM. Så det blir nog mycket uppdatering från SM i nästa vlogg, vilket blir avspännande. Och då kanske det är perfekt, då kan jag passa på att prata om typ bikini fitness, vad man ska tänka på när man letar efter coach och ja, det är en hel jäkla djungel är det. Så då kanske det blir det i nästa veckas vlogg. Och mycket resande och mycket allt där. Okej, ha nu underbart, så ses vi om en vecka igen. Okej, puss och kram.